Gott folk, välkomna ska ni vara till en ny video här igen. Och till ett helt nytt avsnitt av Pokémon Go här på min kanal. Idag har jag tagit mig in till trädgårdsföreningen här idag i Göteborg. Och här har jag ju varit en gång innan faktiskt. Det var, nej, jag kommer inte ihåg när det var, men det var, jo just det, i slutet på maj var jag vet där. Men då blev det inte så jättemycket fångande. Men vi har lite här utanför nu. Så jag kan ta och spela in här. Så får ni se hur det ser ut. Jag kan ta och snurra på pokestoppen först. Då fick vi lite great balls och lite ultrabollar. Så kan vi ta det här också. Se vad vi har i närheten. Ja, vi har lite saker här i närheten som vi kan fånga. Och mitt mål idag är så här att det är sjukt mycket Pokémon som jag inte har. Så om jag inte skulle hitta någon ny idag som jag inte har, vilket jag ibland brukar göra. Jag brukar alltid hitta någon ny som jag inte har, men inte så jätteofta. Men om jag inte gör det idag, då måste jag evolva fram en ny. För jag känner det att jag måste ha någon ny Pokémon som jag inte har sedan innan. Men jag vet inte riktigt vad jag ska evolva än. Men vi kollar. Då ska jag ta och fånga en liten säl här som dök upp. Eller svil som den heter. Och den har 638. Ja, då tar vi ett hallon på den. Och vi tar en great ball. Och ett nice throw fick vi där. Den hoppar ut. Vi försöker igen. Great throw fick vi då på den. Fick den. Vi ser var den var. Den var inte så bra. Så kan vi ta den här också. En wild cast form. På 800. Jäklar. Det är rätt bra för dem. Så den tar vi en ultravolt på. Jag måste också säga det att den här parken här i Göteborg, det kan nog vara en av de roligaste ställena jag har spelat Pokémon på. För det finns rätt mycket här att fånga av det. Och så är det rätt skönt att gå runt och det också. Så den fick vi då. Så kan vi ta och snurra på det här också. Just det, jag har ju några ägg jag ska kläcka också. Jag kan visa här. Det är två stycken ägg här. Ett som ska kläckas av typ 1 kilometer. Och sen har vi ett 7 kilometers ägg som jag ska kläcka också. Så de kommer jag hinna kläcka i videon. Så det blir bra. Och sen hade vi inget mer nu vi kan leta efter. Okej, vi har 2 stycken Pokémon här som jag tänkte att jag skulle fånga. Det är en sån här. En Caravana, eller hur man uttalar det. På 415. Då tar vi den med en Great Ball. Nej, den dodgade.
Så, nice throw. Den här ser jag inte sådär jätteofta. I alla fall inte hemma där jag bor. Men typ när jag åker in till Göteborg ungefär, då är det ganska vanligt att jag hittar sån här. Fick vi den? 14 godisar har vi till den. Så kan vi ta den här också. En liten krabba. Och jäklar, 1100. Det är riktigt högt för dem. Då får vi ta en ultraboll på den här. Om jag har godisar till en sån här så kan det hända att jag kanske evolvar den. Men vi ska ändå leta upp en Pokémon så vi kan evolva sen så, som blir ny för mig. För det är målet idag. Jag tycker vi tar evolva den här. För den hade ju så hög CP. För jag hade godisar så det räcker. Jag kan bara säga vad det kommer bli. Det kommer ju bli en Kingler. Men den kommer nog få ganska hög CP. ...2300. Ja, men det är ju grymt bra. Jag tar och snurrar på det här bara snabbt. Vi fick inte så mycket där. A wild gullpin appeared. Och 10 i CP. Då tar vi en vanlig pokéboll. Och ett great throw fick vi. Vi ska se hur långt det är kvar på ägget också. Eller äggen. Ja, ett är det 1 kilometer kvar på. Och ett på den andra typ kanske 500 meter. Så jag tänkte att jag skulle bara gå runt lite här och promenera och det. Så kommer jag hinna kläcka dem snart. Så får vi se vad det blir för något. Men det blir nog säkert något kul idag. Det har dykt upp en liten sån här rackare nu också. Och det är en Mudkip på 300 i CP. Jag är inte säker på att jag har gjort, eller jag har inte sett mycket godisar till den här. För jag har inte gjort en full evolve på den här. Så vi tar då med Pineapple nu. Så vi får extra godisar. Och en ultraboll. Så vi ska se hur mycket godisar vi har till den. Garrett. Jag har 107 godisar till den här. Så jag kan faktiskt göra en evolve på den här. Nu ska jag ta och kolla här. Om vi går in här. På Pokémon. Söker vi på Mar. Jag har evolvat redan en Mudkip till en Marstomp. Det är vet du, den här första utvecklingen här som ni kan se. Och den här är ganska bra. Så jag tänkte att den tar vi och evolvar sen i slutet på videon. Så får det bli. För evolven på den har inte jag. Då är det dags för ägget att kläckas nu då. Så vi ska se vad det blir för något. Det blir en sån här Jigglypuff eller vad den heter. Ja, den här är inte så jättebra. Men det jag tänkte vi skulle göra nu det är att vi ska ta evolva den här Pokémonen här. Så vi söker på Mars. Och den här har inte jag evolvat innan. Så vi tar och evolvar nu. Är ni redo? Där har jag längtat efter också väldigt mycket att få den här. För det har tagit tid att samla upp godisar till den här.
Gud vad fin det blev. Och när registrerades i Pockydexen? Det blev en Svampert på 1592 i CP. Det ser ni här. Ja, ni ser ju på skärmen. Men den fick nästan 1600 i CP. Så det var ju riktigt bra det. Och nu fick vi en medalj. Vi har fångat 90 stycken Pokémon från senaste generationen. Alltså generation 3. Och hur långt har vi kvar på det andra ägget? Det är 400 meter kvar på det ägget. Så jag tänkte att det ska jag göra det sista i videon. Och sen tackar vi för oss. Då var det äntligen dags att kläcka ägget nu då. Och det blev en Vulpix. Och den här är lite speciell, den här Vulpixen. För det är en Alolan-form. Ja, det är såna ägg man får av kompisar nu i och med att man kan vara vänner i Pokémon. Jag kan ta och visa här. Om man går in här på Friends så har jag lite kompisar här. Och så klickar man på Add Friend. Så är den här koden när man trycker i då om man skulle vilja adda mig. Så är den koden som jag är då 88727709273. Så det är den koden om ni vill adda mig. Men vi ska kolla vad den var för något bara. Really strong. Den var inte jättebra bara då. Men vi tar och sparar den ändå. Men vad roligt. Då har vi fått en ny Pokémon idag i Pokédexen. Sen har vi kläckt två stycken ägg. Så det har varit en riktigt rolig video där. Så det vi ska göra nu, det är vi ska stänga ner appen nu. Och sen ska vi tacka för oss. Så tyckte ni om den här videon så får ni jättegärna lämna en tumme upp. Och sen får ni gärna kommentera något. Och sen prenumerera på kanalen. Så ses vi helt enkelt i nästa video. Ha det bra. Hej då.